Hejsan allihopa, Hilma här. Just nu har inte Sport 20% rabatt på alla Nike fotbollsskor oavsett tidigare pris. Handlar du i butik så säg bara fotbollstuben i kassan. Eller om du shoppar online så söker du på en artikel som heter fotbollstuben 2016. Lägg till den så får du 20% rabatt. Ha det bra! God afton, unga folk, och gott och välkommen till en ny sprudlande omgång av Dunk Tank Challenge. Idag vet jag att den här tanken kommer att fylld med massa äckliga grejer. Det kommer inte bara vara sjuka grejer i tanken den här gången, utan vi kommer nämligen skjuta bollen på ett sjukt konstigt sätt. En riktig såpapetal. I'm ready for this, I'm gonna win sten, sax, påse, like, it's the thing I've done all my life. Sten, sax, påse. Nej! Nej! Du klarar dig, du klarar dig. Sten, sax, påse. Vad betyder det här då? Jag tog det. Nej! Det är jag! Det kommer vara jag, okej. Okay. 1, 2, 3, kabba. Sten, sax, påse! Jag vill inte! Okej, då är det dags för mig att bada i panerad surströmming. Åh, nu kommer lukten! Det luktar fisk! Alltså allvarligt! Lite gott! Vadå? Vadå? Lite gott! Ja! This is what I call a beauty! Är du redo? Jag är inne. Känn hur det luktar! Åh, jag har satt den också! Jag sköljer ner dem lite. Jag spillde lite. Ursäkta. Jag mår illa av lukten. Var du lite hungrig? Ja. Okej, vi kör 5 skott i var till att börja med i alla fall. Kom igen nu. Kör! Det var sista hälften. Vill du sitta igen eller ska vi klunsa om vi det? Vi kan ta och klunsa om sitt det! Sitt igen! Nej. Sten, sax, påse! Ja! Sitt igen! Vi står rätt i rum! Hallå, ni får 3 chanser till, annars tänker jag byta! Ja, nu kör vi. Ska vi klunsa om det? Vi ska vi klunsa! Hallå? Nej! Välkommen tillbaka till Simhops SM. Nästa hoppare är Kylie som visat sig i en kanonform i år. Hon förbereder sig här i sitt första hopp med ett stadigt grepp om snoken. Och där är bollen iväg.
och hon släpper. Och vilket avslut! Kan vi få ett pris på det här? Ner i vattnet likt en sjöjungfru upp igen som sjödjuret Messi. Fantastiskt att se. Ja men titta vilken frame, vilken härlig bild. Mycket bra betyg från domarna. Mycket bra. Hoppas ni gillar den här videon. Glöm inte att klicka på gilla-knappen och prenumerera på fotbollstuben. Så hörs vi i nästa video. Ha det bra! Hejdå! Jag känner bara vindslukten. Under all surströmsdoft, jag känner vinst. Man